Hejsan, Tobbe här. Jag tänkte bara kommentera en liten detalj igår som jag tycker är lite intressant. Vi kommer säkert ihåg att vi hade ett uttalande från Anders Borselius från Swedbank igår på DTV där han sa att det var troligen ett feltryck hos någon trader som tradade med terminer i Tyskland som gav upphov till den här paniken som blev igår då, och det skulle då vara orsaken till att det blev som panik på världens börser. Och vi kunde också läsa att Carl Johan Leyland från Dagens Industri, den artikeln har vi här på Dagens Industri, att det var ett tyskt feltryck som kan ha orsakat börsfallet. För mig förfaller det här lite märkligt måste jag säga, för att hoppsan, nu hoppar jag dit jag inte skulle. Det verkar lite märkligt tycker jag, för att jag följer börserna noggrant, både den amerikanska stängningen och jag följer även den asiatiska öppningen. Och det var ganska tydligt på alla terminer igår att vi skulle få en öppning någonstans mellan 1,5 och 2%. Och det fick vi också. Och sen så punkterades ett par viktiga stödnivåer och sen följde brutalt ner då. Och jag tyckte inte det var något konstigt, och det var precis i linje med all teknisk analys. Däremot så blev ju raset kanske kraftigare än vad man kunde förvänta sig. Men å andra sidan, det är inte så konstigt. När det rasar snabbt, vi är uppe på höga nivåer på VIX-indexet. Många som pratar om kraschvarning, så är det klart att det är ju ingen som vill vara sist ut. Och det kan bli trångt ut genom nödutgångarna. Och då försöker man sälja av för att inte sitta där med svartepetter, speciellt som alla stora investerare och institutioner försöker locka in alla småsparare så de har någon att sälja till. Så jag mejlade till, det fanns alltså ingenting enligt mig som tyder på att det var något tyskt feltryck eller franskt feltryck som jag läste någonstans då. Så jag mejlade både till Carl Johan Leyland på Dagens Industri och till Anders Borselius på Swedbank för att försöka få någon form av klarhet i det här då. Bägge två undviker då att svara på mitt mejl. Och jag tror jag vet varför, men det är väl en konstruktion som vanligt för att lugna marknaden och försöka få folk att behålla sina pengar och ha någon att sälja till. Dagen idag har ju öppnat brutalt neråt igen, ner till stödet 850 som höll i alla fall en liten stund, och sen så fick vi en uppstuds till den första FIB-nivån. Jag trodde i för sig att den här uppstudsen skulle bli lite större, upp till 895, men det var precis samma sak som jag trodde att återhämtningen skulle nå upp till utbrottsnivån vid 1045 ungefär, eller till 50 dagars medelvärde innan det skulle vända ner, och det vände då betydligt tidigare. Och det är samma sak här nu, det orkar alltså inte riktigt upp till de förväntade nivåerna, men följer ändå skolboken ganska väl. Och vi ser att det bär av neråt igen nu. Vi har en nedgång just nu på 2,9%. Vi var nere runt 4, till och med över det, 4% neråt då. Men det bär av neråt. Vi ska ner och testa 850-nivån igen, misstänker jag, innan vi får ett nytt test och eventuellt en ny uppgång. Det var allt för just nu. Hoppas att ni är rätt positionerade och framförallt positionerar er med väldigt små positioner. Och tar vinsterna snabbare än vad ni gör i uppgångsfaserna, för volatiliteten är hög och det kan vända fort uppåt på uppstudsarna. Så ta det lugnt. Ha det bra. Tack, hej.